Så vi har ju gjort tre uppdrag. Vi har gjort Den of Evil, vi har gjort Sisters Burial Grounds och vi har gjort Search for Cain. Så nu är vi på The Forgotten Tower. Look for the Tower in the Black Marsh beyond the Dark Wood. Så vi ska hitta ett torn i den svarta marschen bakom The Dark Wood. Så man måste gå till Dark Wood först och sen gå till Black Marsh från det stället och sen gå till tornet. Och vi har en waypoint i Dark Wood, så vi kan bara ta waypointen. Men jag ska... Not here. Not in town. Så vi ska till The Dark Wood. Vi ska gå hit. Gå till den här waypointen. Sen ska vi till Dark Wood. Vi har glömt att bli allierade. Nu är vi allierade. Va? Amazoner som skjuter samtidigt. Se mig på. Ja. Thank you.
starkare än vanliga fiender. Då brukar de ofta ha en annan färg, typ att de är blå eller liknande. Så det enda vi ska göra här är att döda honom. På båda musknapparna, både på den högra och på den vänstra. Alltså, du kan välja vad du vill ha för attacker på bägge. En magi på den ena och sen kan du ha en annan magi på den andra. Du kan också ha melee-attacker, alltså närstridsattacker. På den vänstra musknappen använder du den vänstra attacken och på den högra använder du den högra attacken. Om du vill byta attack så klickar du här. Du klickar här så byter du till en av de där för den högra, sen här för den vänstra. Ser du? Och du kan ju byta ut dem när du går upp i level, så kan du lägga till nya attacker. Man kan alltid ha två stycken samtidigt. Vi har dödat alla här nu. Vi ska neråt hit, tror jag. Black Mars, ja, det här är rätt ställe. Vi ska hit. Sen ska vi ska döda alla monster här. Och sen ska vi hitta ett torn som vi ska gå in i. Men det är lika bra att döda alla först. För då får man... Ah!
det här på kartan. Men vi ska inte gå dit än. Vi ska dö. Åh, jag gick upp i level. Vi är på fel ställe nu, vi ska inte hit. Vi går tillbaka till Black. Overburdened. No. I can't carry anymore. Jag tycker psykiskt sjuk och sånt, det är mest någonting man använder, myndigheter använder för att kontrollera folk. Ja, det är många som begår jättehemska handlingar som aldrig blir, vad ska man säga, som aldrig får psykvård. Sen är det folk som inte gör någonting i princip och som får psykvård. Så det handlar inte om vem som gör värst. Så vanligt folk tror jag inte får psykvård. Alltså typ den typen som är helt galen. Det inte kan vara folk. Det finns ja, men det var ju någon invandrare, 17-årig invandrare som hade dödat när han stod och pratade. Jo, sköt honom när han stod och pratade med några. Det vet jag inte. Nej. Men det faktum att han bara är 17 år gör att han kommer komma undan. Han kommer ju få väldigt lindrigt straff på grund av låg ålder. Jag behöver healing potions. Jag går tillbaka till stan och köper det. Ja, det kan du göra. Yes. Jag åt ju typ lunch när du skrev. Så det är några timmar sedan. Jag vet inte, får se. Redan? Jag åt ju typ... Vad var klockan när du skrev?
halv tre var klockan. Ja, det är väl dags att äta typ om en halvtimme. When I fled the monastery. Ja, nu fick jag en ny quest. Har du fått det också? Kom tillbaks till staden. Ja. Så går dit jag är. Och så pratar man med tjejen. Klicka på Q. Tools of the Trades, vi har två uppdrag. Så det står, det första uppdraget är att vi ska hitta ett torn, vilket vi har hittat. Så vi ska gå tillbaka till det stället där vi var på, och sen ska vi gå in i tornet så vi dödar alla monster där. Det finns en boss på slutet. Sen det andra uppdraget heter Tools of the Trade. Look for the horrific malice in the monastery barracks. Beware of the smiths that guards it. Så vi ska hitta en hammare. Ja, vi ska gå tillbaks dit. Så ska vi ner till det där tornet på kartan. Det är en stor som byggnad. What's that smell? Explore the cellar dungeons beneath the tower ruins. Ja, nu fick vi en uppdaterad quest. Okej. Okay. Vi ska gå in hit till the tower cellar. Jag måste hila mig.
Jo. Nu har vi dödat alla i den första level. Vi måste gå till level 2. Torncellen level 2. Text ska du alltid kasta ut först, sen de som är blå och sen de som är gröna. Okej, håll musen på dem. Det där är bra, men den kan bara användas av druid. Den där också. Jag har kvar den. Kolla på de andra grejerna. Där är också gult. Kasta ut blå grejer före. Kasta ut grå grejer först. Okej, så grå grejer är sämst. Ja, och sen de som har blå text kommer efter, och sen efter det kommer grejer med gul text för mig, och sen grön text över det. Så. I am overburdened. Du kan ta upp dem om du har plats.
I'll put that to good use. I'll put that to good use. Vi kan gå tillbaka. Har du sålt dina grejer? Okej, jag kan prata med Akara och sälja de grejer du inte behöver. Så grejer med grått namn är ju dåliga. De ska du alltid sälja. Grejer med blått namn är bättre. Sen grejer med gult namn, de är bäst. Den är bättre. Som man kan säga, grått är common, alltså vanliga grejer. Blått är uncommon, alltså ovanliga. Sen är gult är rare, alltså sällsynta. De är bättre. Och sen finns det guld också, typ. Att de ser ut så här. Guld, då är de ännu bättre. Sen finns det gröna grejer som typ är ännu mer sällsynta. Alltså, ju mer udda färg de har, desto bättre är de. Du måste gå in i portalen före mig, annars slutar den existera. Här.
mer strength. I'll put that to good use. Klicka på allt så kan du se alla grejer som ligger överallt. Så det, man kan gå runt och plocka upp saker. Man tar upp pengar automatiskt, men allt annat måste man klicka på. Jag kollar bara runt efter grejer som kan ligga lite. Ja, precis. Jag undrar vart de har fått modellerna ifrån. Det är ju en ny, ett nytt monster. Ja. De har lagt till massa nya monster. Okej, vi ska till level 4. Jag tror att bossen är där. Här tog det Blood Throne, så blodtronen. Vi ska ner dit, ett nytt område för boss. Jag har gått upp en level. Jag får se, Victor, du sitter som i vägen, så jag ser. Klicka på T.
Du har nya poäng, du har gått upp 3 levlar. Du kan, du ska ta dem som längst ner. Ja, eller den som är i mitten. Du har redan tagit dem där. Kolla den som är i mitten istället. Nej, alltså i den där på sidan. Nej, alltså kolla här. När du går upp i level, vänta nu blir det nog knas med min mus. Okej, här, klicka där. Men du har, nej du har redan tagit den här, du kan inte ta den. Den som är längst ner hade du också tagit. Nej, men då kan du inte göra något där, klicka på A istället. Kan ge dig själv nya poäng, jag tror att 10 poäng. Du kan ge 5 till energi, sen kan du ge 5 till träd. Ja, så. Ja. Nästa gång får du väl ta strength, så du kan bära grejer. Okej. Så tar du blood throne. Uppdraget är dispose of the evil countess. Så vi ska göra oss av med deras ledare. Power's trove. Done.
sälj alla grejer hos här och sen är det det här uppdraget, men vi kan ju äta innan. Greetings. Level 19 redan. Det är rätt bra för den här level. Okej. Okay.